Ja, det här är ju våran verklighet och jag har levt i den här verkligheten rätt många år, så det är inga nyheter egentligen, precis som jag har sagt innan här. Och det är väl en del av bakgrunden till det här projektet, att vi ska försöka utvärdera egentligen vad som funkar eller inte fungerar när det gäller samverkan. Jag har varit närpolischef på Södra Järva mellan 2004 och 2010 med uppdraget just att bygga upp den externa samverkan. Och då fick vi lite pengar från integrationsfonden och anställa en analytiker, och vi fick göra några resor. Vi började i Uppsala, Göteborg och Malmö. Och sen besökte vi även Köpenhamn, London och Paris. För att se hur arbetar man i de här städerna med det här problemet. Den här första fasen, det är en rapport, och den här kommer skickas med ut i redovisningen. Nu är vi inne i fas 2 och vi har en referensgrupp där både stad och polis från Malmö, Göteborg, Uppsala, Polishögskolan, Brandskyddsföreningen finns med. Och vi har processat det här ett år, massa frågor fram och tillbaka, och det är det Jesper nu ska liksom koka ihop och få ett text till. Och även sätta lite bilder till. Den här metodboken är ju inte riktigt färdig tyvärr, utan ni får nöja er då med en liten råkopia eller arbetsmaterial. I sommar, Jesper har anställning till och med juli, då ska man vara färdig. Och i höst har vi planerat då spridningskonferenser runt om i landet. Och nu även Länsstyrelsen med, och MSB ska vara med i den här spridningskonferensen. Så att ni som kommer utifrån, hör gärna av er om ni känner att det är någonting som vi skulle kunna ha hemma hos er då, i ert län eller i er kommun. Mycket är ju sagt, många bra saker. P.O. Alin har nästan bekräftat, eller vi bekräftar honom, vad som kommer att säga så här. Botkyrka, samma sak. Alltså, det är inga nyheter vi kommer med. Vi försöker bara samla erfarenheter som vi tycker fungerar. Det finns inga enkla lösningar här. Och bakgrunden, P.O. det beskrev det väldigt bra. Men bakgrunden, vi har en förklaringsmodell som vi brukar utgå ifrån, som stämmer ganska väl. Vi kan väl ta den först, Jesper då. Mm, kan vi göra. Den har vi tagit fram med FoU Väst, och den pekar på 5 nivåer av multifaktoriella orsaker till varför unga män väljer att involvera sig i destruktiva handlingar och kriminalitet. Det är 5 nivåer. Vi börjar med den övergripande samhällsnivån. Där har vi faktorer som konjunkturläge, integration, arbetsmarknad. Vi har kulturella värderingar och attityder, och på den här nivån så uppstår segregationer, sociala och geografiska skillnader sammanfaller. Närsamhället. Du skulle inte göra så. Jag ska bara visa. Ja, de kanske vill se hela. Nej, det, vi glömmer texten. Den är så liten. Närsamhället, den andra nivån, avser faktorer som socioekonomisk status, resurstillgång, boendemiljö, alienation. På den här nivån så, eller utsatta områden, så är ofta den socioekonomiska statusen låg. Boendemiljön präglas av dålig standard, trångboddhet. Tillgång till samhälleliga resurser är ofta knapp. Och ofta så saknas även prosociala förebilder och naturliga platser där unga möter vuxna. Vilket gör att närvaron av kriminella ungdomsgrupperingar ökar. Vi sa kanske inte det, men vi har 2 ord som vi vill att ni kommer ihåg efter det här föredraget. Och det är multifaktoriella orsaker, tvärsektoriell samverkan. Och de här multifaktoriella orsakerna, det är det vi vill beskriva med den här förklaringsmodellen. Familjen är väldigt viktig, men i en dysfunktionell familj så kan det gå lite snett av olika orsaker. Man kanske inte har några positiva förebilder. Våld i hemmet
är också viktigt att ta in här. En del barn blir själva utsatta eller vittnet till våld i hemmet. Kriminella, släktingar, bröder och så vidare. Missbruk. Lågt engagemang i föräldrarollen. Eller för disciplinära uppfostran. Sträng uppfostran. Trångboddhet och så vidare. Vi har i det här projektet har vi också en SFI-klass som en fokusgrupp. Där vi försöker förklara för dem hur det svenska demokratiska samhället fungerar. Statens uppgift, kommunens uppgift och framförallt polisens uppgift. När vi har de diskussionerna så fick vi väldigt ofta höra hur ska vi uppfostra våra barn i Sverige? Vi förstår inte hur det fungerar här. Och då tänker man så här, ja, hur tar vi emot våra nyanlända? Vilken information får de och så vidare? För det är som att säga, förstår vi inte reglerna här så blir det problem, säger de. Och så är det ju. Så föräldrarna är oerhört viktiga. Vännerna är givetvis också viktiga. Att ha en meningsfull fritid. Att ha en tillhörighet. Och nu fick jag lära mig ett nytt ord. Alltså de här unga vuxna som verkligen går i skolan och inte har jobb. Som skapar så att säga destruktiva nätverk och aktiviteter. Och det är ju lätt då att dras in i de här. Om man då som individ har psykisk ohälsa, har dåligt självförtroende, dålig självkänsla, behov av att synas, va? Att det har ju alla, blir sedd, hörd och bekräftad. Och det finns tre faktorer som är väldigt gemensamma enligt vissa forskare, och det är just att man har en diagnos. Man har varit vittne eller utsatt för våld i hemmet. Eller man har någon form av missbruk. Och jag tycker man kan lägga till här också att man är känd i skolan, SOS och polisen många år tillbaka. Som ni var inne på, det är inte hela Husby som är ute utan det är vissa. Ja. Mm. Det ska tilläggas också att alla de här nivåerna hänger såklart ihop. Där individnivån ses som ett filter för de övriga nivåerna. Och utanförskapet löper som en röd tråd genom allihopa. Vilket gör att det bildas egna normer, värderingar och lagar. Och unga män med kriminella värderingar gynnas ju av det här utanförskapet. Och på den misstro och frustration som andra i området känner mot det övriga samhället. Och det bidrar ju till att det blir enklare för kriminella att rekrytera till sina egna grupperingar. Och sen vill man... kanske också hålla samhället på avstånd därav, framförallt polisen. Och det här skapar en ond cirkel där utanförskapet föder ännu mer social isolering. Ja, hur ska vi då tänka när vi ska jobba med det här problemet? Vi har gjort en modell kan man säga. Vi kallar det för lägesbild. Och angett fyra färger, grönt, gult, rött och orange. Där det gröna står för normalläget. Det är där vi gör de största insatserna. När vi tittar på vår samverkan, gemensamma brottsförebyggande insatser. Det gula läget, ja, då har någonting inträffat. Och någonting kan ju vara väldigt olika. Men här ute på Järva är det ju tyvärr ganska vanligt att polismännen som ingriper med olika anledningar mot ungdomar blir utsatta för våld, stenkastning. Eller att man saboterar bilen, fritagningsförsök och så vidare. Och givetvis är den här stark indikator på att någonting är på gång. Men det behöver inte vara det enskilt. Vi ska återkomma till det i en checklista som vi har gjort. Det röda läget, ja det hade vi ju i Husby här söndag natt för 2 veckor sedan. Och ja, då är det ju polisen som har varit, precis som Göteborg här, det blir en särskild händelse. Va? Polisen tar över helt enkelt och man sätter in för att rädda liv och egendom. Men sen kommer dagen efter, det orangea läget, då är det också viktigt att man följer upp det här, kommunicerar med medborgarna och så vidare. Och de här åtgärderna, det är det vi har försökt att samla i den här metodanboken.
Vad är det som fungerar och vad gör man i olika lägen? Och allting är utgår från hur vi samverkar. Här finns ingen polisiär taktik eller strategi och så vidare, utan vi gör tillsammans. Det är det som är nyckeln här. Så ni som väntar på någon polisiär taktik, ni kommer att bli besvikna om ni tittar sen. Jag tänkte vi kan gå in på lite kort på varje läge här. Det gröna läget är den dagliga linjeverksamheten. Och de arbetssätten har vi strukturerat efter en modell som baseras på rutinaktivitetsteorin. Och i modellen är samverkan då det centrala i hela arbetet och som riktas mot ungdomarna, platsen och den sociala kontrollen. Jag tänkte vi kunde ta ett exempel på arbetssätt utifrån varje område så ni kan skapa en uppfattning om hur vi tänker. Ett exempel på samverkan för att öka den sociala kontrollen är utsättningsmöten. Det är ett väldigt vanligt som hålls varje fredag, lördag samt lovdagar. Och syftet är att skapa en gemensam lägesbild och implementera åtgärder. Och i det här arbetet så kan man använda sig av checklistan som Johnny kommer gå in på närmare strax. Och i samband med utsättningsmöten också så skickar Per Granhällen ut sms till alla deltagare med lägesrapport och information. Samverkan med fokus på ungdomarna är MBU, ett framgångsrikt arbetssätt. Det står för människan bakom uniformen, där 10 ungdomar i Göteborg får chansen att utbildas och lära känna vuxna från uniformsbärande yrken. Det kan vara allt från polis, räddningstjänst, ambulans till personal från kollektivtrafiken. Och syftet är att ungdomarna ska integreras i arbetsmarknaden och bli delaktiga i samhället. Och sen så skapar man en förståelse för varandras yrkesroll och sådär. Ett exempel på samverkan med fokus på platsen är trygghetsvandringar där man systematiskt inventerar platser ur trygghetssynpunkt och man ser alltså på platser som kan bidra till social oro. Då åtgärdar man dem genom att städa bort lösa stenar och bråten och brännbara föremål och övergivna bilar och så vidare. Öppna containrar, lösa soptunnor. Det är ungefär så vi tänker och det ska tilläggas att varje arbetssätt och varje område får ju effekt på varandra så att säga. Så, och det är när de sammanfaller i en kontext som de största riskerna uppstår. Men Johnny ska få utveckla checklistan lite. I den här gruppen, referensgruppen, så har vi diskuterat men när är det liksom gult läge? När blir det upplopp och när blir det social oro? Vi har alla olika förklaringsmodeller och vi har sammanställt då 20 punkter kan man säga som jag tror att man ska ha med i beaktande när man gör en analys. Och det här checklistan ska ses som en verktyg, en vägledning och ska göras i samverkanssammanhang. Alltså det är inte polisen ensamt eller det är inte någon säkerhetsstrateg i kommunen som sitter och gör det här ensamt utan det här ska man göra tillsammans. Och det här kan man göra veckovis. Jag vet att Göteborg, du nämnde. Varje torsdag så har ni telefonmöten med alla stadsdelar. Och jag vet att även som sitter med i vår referensgrupp, han utgår till stor del från den här checklistan. Vi har börjat nu i Västerort att alla närpolisområden får ta del av den här. Och nu blir det väl veckovis efter de här dagarna kommer in i normalläge igen. Att vi får en bra lägesbild. Hur ser det ut i våra närpolisområden? För vi har inga register, precis som när det gäller Instagram. Va? Alltså det finns ingen register man kan gå in och få allting. Utan vi måste vara ute i området. Vi måste kommunicera, ha relation med alla medborgare, ungdomar. Och känna av stämningar och rykten. Och precis som att tolka olika kulturer. Va? Men det finns ett par starka indikatorer och det har vi varit inne på. Om man tittar på de upplopp som har startats här i Sverige och utomlands så är ju då förevändningen eller utlösande faktorn, beror på om man säger det, ett polisiärt ingripande. Och det behöver ju inte vara fel.
Men man tar det som förevändning. Och vi har också, PO säger att när polisen har en längre insats kanske mot narkotika och så vidare, då känner man sig kränkta, störda, och då tar man till någon konfliktmetod och börjar elda bilar. Det finns också i kommunen, jag vet inte, Alby nu, hör man grejer på gång kanske. Alltså politiska beslut, man ska göra någonting i bostadsområdet, man kanske stänger ner en fritidsgård, vi har Tensta en konflikt med Blåhuset och så vidare. Andra aktörer, det är inte ovanligt att trafikvakter, väktare och andra aktörer som ska hjälpa till i samhället också blir utsatta precis som vi, hotade eller bilarna sabbade. Och det här är en stark indikator, det såg vi ju spridningen här med Husby. Alltså finns det social oro redan i något närliggande område, då är det lätt att det får fart i andra områden. Men också våldsamma konflikter utomlands. Vi har ju medborgare från alla världens hörn, och vad som händer i Syrien, Somalia eller andra delar av världen, det påverkar även vårat område. Sen har vi då ett antal tecken på oro, och det är väl såna här mer konkreta saker när man ser att ungdomarna börjar samla stenar. Det rings in falsklarm, det snackas, det går rykten och så vidare. Facebook och sociala medier har ju nämnts precis, alltså det går oerhört snabbt. Vi såg ju nu här i Husby att det bildas Facebook-sidor både på olika politiska inriktningar, men också falska sidor. Stöd polisen i Husby var en sån sida som såg ut precis som polisens sida, men det var en politiskt organiserad grupp som låg bakom den. Och det här är ju lite nytt för oss. Va? Vi har inte hunnit riktigt hänga med där. Precis som så här, man måste vara ute. Det finns inget liksom kunna scanna av och få svart på vitt vad som finns där ute. Också när det gäller personer här som varit involverade i social oro, som grips eller friges och så vidare, vet vi av erfarenhet, när de kommer ut så är de kungar och sätter igång saker och ting igen. Ja, sen har vi då lite andra aspekter, det här med skollov och vackert väder eller dåligt väder. Det kan ha positiva och negativa effekter. Så att den här checklistan ska vara en hjälp där man i sitt område tillsammans kan göra en analys. Hur ser det ut här den här veckan? Det kan man göra på strategisk nivå, men man kan också göra på ett utsättningsmöte fredag kväll, som Jesper säger. Där fältare och medborgarvärda alla samlas. Och i det gula läget så har det ju inkommit underrättelser eller signaler på att det är oroligt. Och de arbetssätt som bedrivs i det gröna läget bedrivs oftast även i det gula. Oftast mer intensivt, exempelvis utsättningsmöten som kanske sker dagligen istället för bara på helger. I det gula läget upprättas ofta en lokal stab där konsekvensanalyser genomförs. Det är viktigt med mediestrategi och att avsätta någon på att bevaka och uppdatera sociala medier. Väldigt viktigt att aktivera goda krafter framför allt, och att kartlägga aktiva individer som man sedan genomför orosamtal och konsekvenssamtal med. Och fortsätta kolla på den fysiska platsen. Och lyckas vi då inte stoppa, då har vi ett rött läge, och som vi sa tidigare, där blir ju polisen huvudaktören, för det gäller att säkerställa räddningsinsatsen, att skydda byggnader och rädda liv. Men vi har också från polisens sida ett uppdrag att vi ska utreda och lagföra de som gör det här. Och när det gäller de goda krafterna och så vidare, då kan det vara svårt ibland. Vi såg nu här i Husby att den lokalen vi träffades i normalt på Husby torg, det var ju liksom skådeplatsen för allting. Det blev väldigt svårt att samlas där.
Nu fick vi väl till i alla fall efter ett par dagar att vi kom tillbaka dit och tog tillbaka platsen. Va? Men man kan väl säga att de goda krafterna, det var ju den arbetsmetoden som gjorde att vi fick en vändning i det här. Va? Och det är helt avgörande. Och sen i det orangea läget så fortsätter man ju ha goda krafter ute. Man informerar boende och allmänheten, fortsätter fokusera på platsen. Det viktigaste är ju närvaro och sen att fortsätta ha en beredskap för att det kan gå tillbaks till rött läge sen på kvällen. Vilket det gjorde ofta i samband med senaste Husby. Håller du med på orange? Nej, alltså det är ju så där, det följer ju inte linjärt den här linjen, utan om man tittar på Husby så gick det nästan från grönt till rött, va? Och sen så på natten, eller på dagen efter var det orange och sen nästa natt så var det rött igen. Va? Och det här är ju precis som vi sa, det är ju lite oförutsägbart hela tiden. Men tänket måste finnas och precis som jag var inne på, jag tror det var Alby och så vidare, att man måste ha en beredskap för personalen. Va? Inte bara för polis och kommuntjänstemän utan även goda krafter. Hur länge ska man orka? I de första dagarna här i Husby så var det ju de som jobbade 18 timmar som polis. Och det är ju helt fel. Va? Hur bra beslut fattar man då efter 18 timmar? Och man kanske jobbar 5-6 dagar i följd. Va? Och det var ju därför man begärde förstärkning från Göteborg och Malmö. För att man måste ha avlösning av de här. Så att uthålligheten, det är att planera för den, det är jätteviktigt. Om man säger så här, det som är viktigt, en strukturerad samverkan, SSPF nämndes, Göteborg, här kallar vi samtidigt först eller myndighetssamverkan. Men det är den plattformen vi utgår ifrån även i akuta läge. Vi ska inte skapa något nytt utan vi ska använda precis som Botkyrka här säger. Vi ska köra på det som fungerar. Va? Så att det här är ju egentligen inga nya saker utan det vi försöker det är att samla alla goda erfarenheter, alla arbetssätt på ett ställe som ska ligga på en internetbaserad handbok under polisen.se. Och ja, i juli någon gång så kan vi, och i höst kommer vi sprida det här. Vi kan väl sluta där så kör vi inte över tiden då. Ja, det kanske har några frågor istället. Ingen är med någon fråga. Ja. Annars återkommer du i panelen. Mm. Mm. Inga frågor? Jo, där. Ja. Det är någon som viftar här framme. Jag tänkte på den första delen, den teoretiska delen bara. Att när man beskriver de här riskfaktorerna på de här olika domänerna, individ och familj och mycket annat. Är det bra att tänka samtidigt vad är de skyddsfaktorer man har i sitt lokala område? För ska man så inte bara bli en stigmatiserande struktur man lägger ut på hemsidan. För att det finns i varje område hela tiden väldigt goda krafter på olika sätt. Att man lyfter de perspektiven samtidigt. Annars så blir det en väldigt slagsida negativt på hemsidan tycker jag. Det var bara en liten kommentar. Ja, men det är helt rätt. Och de kommer ju fram i de goda exemplen eller arbetssätten så att säga. Men inte så konkret så att du har en lista på riskfaktorer och skyddsfaktorer. Nej. Men det kanske vi ska tänka på. Mm. Tack så jättemycket. Ja.